Maud Olofsson. Jag tycker det är intressant när Lars Ohly fokuserar på bidragen för att skapa nya jobb. Det måste ju innebära att den här höjningen utav taken, de kommer också leda till nya jobb enligt ert sätt att se. Och det är intressant att Vänsterpartiet är beredd att ställa upp på en höjning utav bidragen för just de höginkomsttagare som Socialdemokraterna värnar. Sen är det intressant att se också hur sedelpressarna nu sätts igång. Man lovar det ena efter det andra. Ja, vi noterade här under debatten för en stund sedan att du vände ryggen åt Maud Olofsson hon talade. Och förra gången du gjorde det i riksdagen så blev det en väldig debatt omkring det. Maud Olofsson sa att du använde en manlig härskarteknik. Alltså, jag har ingen aning om vad jag har gjort under debatten. Jag har ont i knä. Nej, jag måste röra på mig ibland. Man kan inte stå en hel timma i min ålder utan att behöva röra på sig. Det blir väldigt konstigt att man alltid ska ha den typen av diskussioner. Jag tycker att det kan vara nog.